Världens största marknad ger sig i allt högre grad på stater. Och i världens största ekonomi ökar arbetslösheten. Är det Trumps fel? Och landet som genom all sin olja äger 1,5% av alla världens börsbolag har börjat fundera på om det är för rikt. Det här är Världsekonomin med Katrin och Claes. Det har varit val i Norge, ett av världens rikare länder, vårt grannland. Väntat resultat? Det var det ju absolut. Det är ju som alltid, inte minst i media inför val, att det blir lite grann så här överdriven spänning. För det här var väldigt förväntat om man kollar på odds enligt bookmakers och så vidare, så var det ju inga överraskningar. Och vi visste att vi måste ge allt. Och vi gav allt. Därför är det fantastiskt att stå samman med er och se att vi klarade det! De rödgröna som gick segrande ur det här, socialdemokraten Jonas Gahr Støre kommer sitta kvar som statsminister. 28% fick Arbeiderpartiet. Näst störst blir då högerpopulistiska Fremskrittspartiet med nästan 24%, så det är oppositionen. Ja, och det som har varit lite i fokus på marknaden faktiskt, det är kopplat till förmögenhetsskatten som är dryg procent i Norge. 1,1 tror jag. Ja. Och den har ju delar av oppositionen velat ta bort för att man menar att det blir för mycket utflöden från Norge. Helt enkelt rika personer som väljer att lämna. Det hade ju kunnat bli någonting för norska kronan, för att den har försvagats, kan man nog tänka sig, delvis av den förmögenhetsskatten. Så att det hade blivit... När kapitalet i fickorna på miljardärerna eller miljonärerna som lämnar landet, då får det en effekt neråt på. Då växlar man till en annan valuta och då försvinner pengar ut ur landet. Men nu kommer förmögenhetsskatten antagligen, eller den kommer ju att vara det kvar. Måste man förvänta sig. Ja. Så det var ju inte heller det oväntat, men det hade kunnat bli oväntat om det hade blivit utan en annan utgång. Men det här är en diskussion, jag tror det var siffror på 500 personer som hade lämnat Norge efter att den infördes. Vi har en liknande diskussion i Storbritannien där jag bor, där Labour-regeringen har skruvat åt heter det, i lite hål i skattesystemet som man tidigare släppte igenom stora delar av Londons rika genom. Och nu finns det den här diskussionen om allt kapital kommer att försvinna och i så fall vart. De åker tydligen redan och shoppar i Milano, har det skrivits skräckartiklar om i brittisk press. Vad vet jag? De rika, Norge är ett rikt land som just nu har en debatt, eller i år har haft en väldigt intressant ekonomisk debatt eftersom de har diskuterat huruvida de har blivit för rika som land. Ja, men det är ju en fråga som ju Norge har brottats med under längre tid. Det här huruvida de har smittats av den holländska sjukan. Holland, eller Nederländerna då, upptäckte gas 60-talet. 50-60-talet, ja. Det kanske var 50, där någonstans. Ja. Och liksom blev ju rika, inte över en natt kanske, men på ganska kort tid. Men de var jättefattiga efter andra världskriget och sen hittade de den här gasen. Ja, och kunde då liksom använda de pengarna. Problemet blir då att man inte utvecklar annan verksamhet. Man liksom höjer prisnivån så att annan verksamhet som skulle kunna utvecklas blir lite för dyr och kan inte konkurrera med andra länder. Och då får man den här liksom Dutch disease då, typiskt. Och det har man ju tänkt att Norge har undvikit, i alla fall i stor utsträckning. Man har oljefonden, det vill säga man låter inte intäkterna av oljan komma in i landet. I alla fall inte fullt ut. Och därför så begränsar man smittorisken. Men debatten som du hänvisar till handlar väl just om... Den handlar lite delvis om det. Det är en bok av en managementkonsult faktiskt, Martin Beckholt, som då heter The Country That Became Too Rich. Den har inte kommit på svenska än. Jag tror att den är på väg ut. Den har sålt som smör i Norge i år och argumenterar just för att man har för mycket pengar och gör fel investeringar och har blivit ganska lat och har inget innovationsklimat att tala om och bara sitter på de här oljepengarna. Så det är ju inte riktigt holländska sjukan. Men jag tycker vi ska ta lite mer i holländska sjukan, för det här är en sån här intressant ekonomisk paradox, för man borde ju vara glad om man hittar massa olja, brukar det vara. Och i själva verket så kallas ju olja ibland i de här sammanhangen för saker som djävulens avföring och så vidare. För att det just är
något av en förbannelse att framförallt om du är ett väldigt fattigt land som då Holland var efter andra världskriget och plötsligt har du all den här rikedomen. Sjukan tar över ekonomin, du får valutaeffekter, fick ju Holland också. Den holländska valutan stärktes väldigt mycket när alla ville köpa gas och då kunde den egna exportindustrin inte konkurrera och så blir man lat på olika sätt. Och dessutom, ska man prata liksom, kanske mer emerging market eller länder som inte fungerar så väl, så har det massor med korruption som ju kommer som ett brev på posten. Ja. Det kan man kanske inte säga om Norge då, men det är ju typiskt liksom, att hittar man afrikanska länder till exempel, så kan det vara väldigt problematiskt att hitta naturtillgångar som alla andra länder vill ha. Så att det är absolut, det är ett tveeggat svärd minst sagt. Jag gillar det där, det är lite så här Tolkien, vad heter det? Draksjuka eller någonting. Dvärgarna hittar så mycket guld att de gräver sig längre ner i berget och sen väcker man draken. Det finns någonting mytologiskt. Ja, men sen ska man komma ihåg, vad är välstånd? Ja, över tid så byggs ju välstånd med produktivitet. Och det är ju ofta så att produktiviteten blir hämmad av att få den här typen av manna från himlen kan man säga. Men valet i Norge diskuteras ju också i de här termerna internationellt eller innan, inte minst då för att den här norska oljefonden som man väl, kan man säga att de har konstruerat den på det sättet just för att undvika den holländska sjukan. De investerar ju bara utomlands, eller hur? För att man just inte, för att oljepengarna inte ska pumpas in i den egna ekonomin, för att då riskerar man problem. Och det är kanske inte bara, jag menar, det är också så att det hade varit omöjligt att pumpa in alla de pengarna i Norge. Så att, men absolut. De har väl absolut dragit, jag föreställer mig att de tittade på det holländska exemplet och försökte göra något annat. Och sen har de har väl budgetregler som gör att de får inte använda det här till statsbudgeten mer än väldigt även om det begräns. sipprar väl in mer och mer, men absolut. Men just för att den norska oljefonden är så stor och är världens största investerare, eller hur? Kan man kanske på olika sätt räkna. Så har norska valet också diskuterats i internationell affärspress. Men det är väl inte att det skulle kunna få någon påverkan på hur oljefonden agerar. Det tror jag, man är väl i grunden ganska överens om det. Det här är... Men är inte det här... får komplettera med kunskap där. Men att ett land som har en intern ekonomisk debatt om man är för rikt, är inte det liksom den ultimata världsekonomiska humble braggen? Ja, absolut. Ja, det kan man säga. Det är många som tittar på Norge och är lite avundsjuka. Men nu fortsätter alltså den rödgröna regeringen i Norge och pengar är i alla fall inget problem. Men precis som du säger, holländska sjukan visar att mycket pengar som kommer väldigt snabbt från en råvara kan leda till fattigdom och inte rikedom. Nu går vi vidare. Regeringskris i Frankrike. Stora reaktioner har vi haft inte bara mot Frankrike på sistone från världens största marknad, det vill säga vår älskade obligationsmarknad. Vad händer? Varför ger man sig på Frankrike och varför ger man sig inte mer på Frankrike? Precis, för egentligen kan man säga att det som sker i Frankrike just nu, det har ju ganska lite att göra med obligationsmarknaden. För att skulle obligationsmarknaden verkligen göra sitt jobb så skulle ju regeringen får sitta kvar om man ska hårdra lite grann. För att det är ju snarare fransmännen själva som inte förstår enkel matematik kan man tycka. Plus och minus. Nu är du lite hånfull där, Claes. Lite hånfull. Men vad du syftar... De är jätteduktiga på matte, fransmännen generellt. I alla fall så tänker de så om sig själva tror jag. Men det finns Claes älskar egentligen Frankrike och talar mycket god franska vill jag tala om för lyssnarna här. Ja, det kan man diskutera. Men det är ju tydligt att det är svårt att bilda en regering som kan bedriva budgetpolitik som är uthållig. Vi har ju ett generellt problem här som världens största marknad, obligationsmarknaden, reagerar på. Skuldernas andel av BNP för alla OECD-länder, alltså inte bara Frankrike, har ökat från 70% år 2007 till då 110% av BNP 2023. Och det var ju förklarligt. Finanskris, pandemier, rysk invasion av Ukraina och så vidare. Men det här är ju någonting som de som lånar ut alla de här pengarna till staterna, det vill säga våra älskade obligationshandlare, det berör dem helt enkelt. Och
Samtidigt har det då visat sig vara politiskt svårt att skära i de här skuldbergen. Den franska regeringskrisen som du hånfullt antyder har att göra med detta. Att man inte får igenom den här typen av reformer i parlamentet. I Storbritannien försökte Labour-regeringen tvingades backa från större bidragsnedskärningar trots att man faktiskt har majoritet. Ja, den är svårare att förstå faktiskt. Då känner du inte det brittiska Labour-partiet? Nej, för de är som flera partier i ett. De är som många partier i ett. Och det är livat där. Och partipiskan är inte tillräckligt... Partipiska är ett ord som inte finns på brittiska engelska. Nej, exakt. Nej, det är väl demokratiskt kan man tycka. Men absolut. Och så att det är stora skillnader och jag tycker nästan att obligationsmarknaden har mer att säga till om i Storbritannien än i Frankrike. Alltså där är det ju, de fick ju känna på det för några år sedan på riktigt att när räntorna rusar så blir det jobbigt snabbt. I fransmännen där man lånar upp på 10 års sikt och en 10-årig löptid statsobligation ligger ungefär 80 punkter, alltså 0,8 procentenheter högre än Tyskland. Och det kanske inte är tillräckligt högt för att man ska känna av det som väljare och därför så kan det rulla på. Då kan man fortsätta med att vägra rösta in en annan sammansättning i parlamentet som kan leda till förändring. För att britterna, det är ju ovanligt hårt mot dem kan man ju tycka just nu. Att egentligen är situationen, kan jag tycka, mer problematisk om man nu ska försöka sätta sig in i hur obligationsmarknaden tänker i Frankrike där det liksom dels är större underskott och dels mycket oklarare hur det där landet ska styras. Man kan säga mycket om brittisk politik men just nu har de i alla fall en majoritet i regeringen i parlamentet som är ganska stabil. Trots det är det Storbritannien som man jagar mer från obligationsmarknadens sida. Varför då? Nej, men jag tror att det finns säkert ett inslag av att ECB skulle inte säga att de skyddar Frankrike och håller nere den spreaden. Men det finns ett inslag av att de kan göra det. Beroende på varför spreaden stiger. Vad är spreaden? Alltså skillnaden då mellan franska obligationer och till exempel tyska. Så ECB har ju historiskt varit inne och köpt obligationer. Och de kan göra det och köpa mer av Frankrike om man tycker att den räntan stiger på ett sätt som inte är motiverat och att det förstör ECBs möjligheter att bedriva penningpolitik över detta område som ju inkluderar ett antal länder med egna statsobligationer och därmed räntor som påverkar länder olika. Så att jag tror att det finns ändå ett inslag av att ECB finns i bakgrunden. Så britterna borde gått med i euron? Ja, Tony Blair hade rätt. Ja, nej, men kanske om man vill ha låga räntor. Ja. Sen så är det ju också, tror jag, att i Storbritannien har ju många problem. Ett är ju att man får inte ner inflationen och investerare vill ha mer inflationskompensation i Storbritannien än i Frankrike. Så att i Frankrike har man problem med statsskulden med ett underskott. Det har man också i Storbritannien. Men man har dessutom ett inflationsproblem. Man har lite svårt att se hur inflationistisk är brittisk ekonomi egentligen. Antagligen mer inflationistisk än franska. Är det då arbetskraftsbristen? Jag bor ju i Storbritannien och den här arbetskraftsbristen märker man ju verkligen av. Jag kom in på min pub i byn i söndags med 2 hungriga barn och tänkte att man borde kunna sitta där ute och äta för att det fanns bord lediga. Och det fanns bord lediga, men det var för att de inte kunde ha de borden så att säga öppna för att de hade inte personal att servera då hela puben. Man får laga sin mat själv. Liksom, man fick gå till affären i byn och köpa mackor till sina barn. Och min son, det slutade med att min son åt typ Snickers till lunch. Det var en dålig mammadag. Men jag kan skälla på den brittiska arbetskraftsbristen. För den här typen av saker märker man. Det är väldigt svårt där, anekdoter från ens eget liv. Och sen så ser man inflationsdatan och det där är förstås en stor debatt för så fort man säger att arbetskraftsbristen driver på den brittiska inflationen då är man inne och anklagar den här skilsmässan från EU som du kanske har hört talas om, Brexit, för att vara en del av de brittiska problemen nu och då blir det lite känsligt och ekonomerna bråkar om detta. Så att, vad vet man egentligen där? Obligationsmarknaden har ju tydligen en åsikt som uttrycks i de här räntorna i alla fall. Ja, nej, men vet man väl kanske inte så mycket, men det är klart att det ligger nära till hands och tycker att det blev en redan pressad arbetskraft, alltså bemärkelsen att den inte växer tillräckligt snabbt, blev ju onekligen, slog in på en ännu svagare trend. Så det är det, och det är ju ett tema som kännetecknar många länder, det vill säga låg eller till och med negativ tillväxt i arbetskraften gör ju att
Konjunktur pratar vi mycket om här, men då blir ju struktur ännu viktigare. Nämligen hur snabbt kan man växa egentligen? Och det där är ju ett problem om man har en stor skuld och samtidigt så har man en arbetskraft som växer långsamt, så blir det svårare att se att ekonomin kan växa sig ur den skulden. Då blir de där punden eller eurorna ännu svårare att betala tillbaka. Men är obligationsmarknaden orimligt taskig mot Storbritannien just nu eller orimligt snäll mot Frankrike? Du måste välja ett alternativ, Claes. Jag tror att ingenstans så har vi ju en obligationsmarknad som på riktigt stort allvar sätter den press som den kan göra. Och det gäller även i USA. Utan vi har sett liksom att de här premierna, riskpremierna eller löptidspremierna som vi kallar dem, de har ökat, men de är inte på historiskt höga nivåer. Så att den är väl liksom lite för snäll mot alla kanske. Och alla de här rubrikerna i internationell affärspress, med Financial Times körde häromdagen liksom the bond market is back, säger de hela tiden. Är det liksom önsketänkande? För att om man tittar på kurvan så ser det inte riktigt ut så. Nej, men den är ju inte tillbaka med besked, utan det är lite önsketänkande. Och vi pratade ju i våras om framförallt amerikanska statsobligationsmarknaden. Den har ju snarare rört sig i en liksom mer gynnsam riktning för Trump-administrationen kan man säga på slutet. Så att det är... för att det vi tänker när den verkligen gör avtryck, tänker jag i alla fall, det är ju när det verkligen påverkar hela ekonomin. När räntor stiger i en omfattning så att det blir tydligt att man måste välja att säga, smärtans väg, åtstramning. Och det, så han med ett leende. Ja, men det är ju liksom det mer långsiktiga. Det är så folk tänker förhoppningsvis på sin privata ekonomi. Att utgifter och intäkter måste åtminstone matcha. Helst vara lite det vet väl du att en stat och ett hushåll är två helt olika saker. Ja, jag kan liksom tills det är samma sak. Jag kan liksom inte bara höja skatten eller trycka pengar i min privata ekonomi. Jag kan ju försöka. Men om jag var en stat hade jag kunnat göra det. Ja, under en tid, tills det havererar. Om jag inte satt på världsvalutan, då hade jag kunnat göra det hur länge som helst. Och Frankrike kan ju inte trycka pengar i alla fall. Frankrike kan inte trycka pengar. Detta för oss vidare på nästa ämne som du redan har varit inne och petat i. För att du alltid är inne och petar där. För att alla är inne och petar där för att det handlar om världens största ekonomi. USA som vi alla förstås följer. Och där i fredags kom det lite ny sysselsättningsdata. Vad sa den? Ja, men den sa väl mer av det som vi redan har förstått. Att amerikansk arbetsmarknad försvagas. Vi hade ju den här julistatistiken för en månad sedan som var betydligt svagare än förväntat, som ju till och med orsakade chefen för statistikmyndighetens avsked. Just det. Den var för svag helt enkelt. Ja, precis. Om man ska raljera lite, för det var väl kanske inte bara det som var underlaget för avskedet. Men i alla fall. Den här var också svagare än förväntat. Nu är man nere på en tillväxttakt i antalet sysselsatta. Fortfarande tillväxt, men den är väldigt låg, under 30 000 per månad. För med amerikanska mått mätt så är det en nivå som ofta brukar tyda på att det kanske till och med är recession. Så att, var du förvånad? För jag vet att de här fredagarna får man inte störa dig om man vill, eller man får i alla fall inte så mycket svar från dig när den här datan kommer. Var du förvånad? Alltså det här är ju, trots att det är väldigt tung statistik i bemärkelsen att marknaden bryr sig mycket om den, centralbanken, Fed alltså bryr sig mycket om den, så är den väldigt volatil. Det vill säga att den hoppar mycket mellan månader. Så att man kan se en trend, men sen kan avvikelsen från trenden vara ganska stor. Med det sagt så är det ju ganska svårt att bli riktigt överraskad. Men den här gången kom det väl ändå ut, den förstärker ju den trenden som redan var tydlig, så på det sättet var det ju inte överraskande. Det kanske hade varit mer överraskande om det skulle blivit väldigt starkt. Det hade varit svårare att begripa i den här miljön. Vad tänkte Trump när han såg den? Varsågod och spekulera. Ja, men det är väl liksom även det ett tvegat svärd. För å ena sidan vill han ju ha en starkare ekonomi, å andra sidan vill han ha lägre räntor. Om tolkningen av den här statistiken blir ju att det blir mycket lättare för Fed att sänka räntan. Man behöver inte bara gå Vita husets ärenden, utan man sänker också nu för att ekonomin behöver lägre räntor. Och Fed har ju som bekant då det här dubbla målet. Man har å ena sidan inflationsmål som Riksbanken och de flesta centralbanker, men dessutom har man lagt till det här sysselsättningsmålet. Och de ska ju väga jämnt. Så även om nu inflationen är för hög, det kommer det fortsätta vara, så kan man sänka på grund av att arbetsmarknaden försvagas. Och det är det som marknaden nu tror på, fler sänkningar från Fed, och det har vi sett i reaktionerna. Ja, så det är ju det som driver ner även
10-åriga räntor faktiskt. Men nu förväntar man sig upp till 3 räntesänkningar under det här året. Det är 3 möten kvar. Då måste ju Trump bli glad. Då borde han bli glad. Ja. Så han tyckte nog att statistikmyndighetens chef får sitta kvar ett tag. Berätta för mig om löptidspremien. Det är ju den premie som en investerare vill ha för att räntan på en lång obligation, till exempel 10-årig statsobligation, ska överstiga det som den investeraren förväntar sig att ska vara den långsiktiga styrräntan kan man säga under samma period. Alltså den genomsnittliga styrräntan ska jag säga, inte långsiktiga. Så styrräntan är ju en kort ränta som Fed sätter i det här fallet. Och tror man då att den ska i genomsnitt vara 3% under 10 år, då vill man typiskt ha en premie utöver 3% för att man lånar ut pengar på lång sikt. Och den varierar. För att det är alltid mer osäkerhet att låna ut någonting på lång sikt. Och man vill ha kompensation för lite olika saker. När vi hade som mest QE när centralbanken köpte statsobligationer i stor omfattning. Apropå pengatryckning. Precis, då var den där negativ. Så då var det till och med så att man kunde tolka det som att man ville betala för att få låna ut pengar. Men det visste vi ju egentligen att det var en avvikelse från det historiska snittet. Så nu ser vi liksom att den där är på väg att bli ganska tydligt positiv igen. Och centralbanker äger mindre samtidigt som regeringar skickar ut mer material i marknaden, alltså lånar upp mer pengar, det kommer ut mer obligationer och då kostar det mer. Och då stiger den där premien. Men den stiger ju inte varje dag och lika mycket utan den hoppar upp och ner. Och vad betyder det här för liksom den amerikanska ekonomin specifikt? Om den stiger mycket, då kommer det bli dyrare och dyrare för staten, amerikanska i det här fallet, att låna pengar. Och då måste man ta hänsyn till det när det gäller skatten och kanske höja skatter på grund av det. Det blir inte så många big beautiful bills. Nej, det blir ju mindre pengar över till annat. Så att den är ju jätteviktig att hålla koll på. Och det var ju den som rörde sig när vi hade som mest turbulens i april. Och kanske Bessent, finansministern, gick in till Trump och sa att nu funkar inte det här längre. Nu ser vi liksom sluta tullkriga. Sluta tullkriga och det blev en tullpaus. Och vad kan vi säga om den här viktiga, vad ska vi kalla den? Riskpremien just nu. Ja, men den har ju faktiskt gått ner när konjunkturen har försvagats. Så det är liksom inte helt logiskt och det är inte helt lätt att beräkna. För det är ingenting vi kan se i exakt var den ligger i marknaden. Utan man får titta liksom på, försöka hitta en modell som mäter den. Men enligt den typen av modeller så har den gått ner lite grann på slutet. Hur ska man förstå det? Ja, kanske genom att när vi ser svagare konjunktur i USA så vill man fortfarande köpa amerikanska statsobligationer. Det är inte så att de är förpassade till kylan utan det är fortfarande en tillgång som man vill äga i dåliga tider. För att man tycker att det finns osäkerhet även i andra delar av världen och då springer man till amerikanska statsobligationer för att det är världens säkraste tillgång. Trots Trump. Ja, precis. Och sen så tror man ju på mer räntesänkningar och då gör det att man kanske vill äga den ändå. Så liksom en paradoxal utveckling där. Man skulle kunna tycka att svagare konjunktur ökar risken för att USA ska hamna i någon typ av onåd som är någon finanspolitisk eller finansiell härdsmälta till slut. Men det är inte så reaktionen är. Nej, precis. Så mer oro i Storbritannien och Frankrike, inte minst Storbritannien, samtidigt som norrmännen har haft val och sitter och räknar alla sina pengar och funderar på om de har för många av dessa. Nu, Claes, närmar vi oss veckans lista. Financial Times rapporterade i veckan att David Bowie heter det, har återuppstått från de döda. Alltså inte bokstavligen, tyvärr, eller hur? Det hade varit sensationellt. Det hade varit sensationellt, utan som obligation. Har du koll på Bowie-obligationer? Jag har ju koll på att han var ju väldigt tidigt ute för att kapitalisera på sina låtar, på sitt... inte bibliotek, vad heter det? Låtkatalog. Katalog. Men jag visste, så gav man ut obligationer med det som underligga. Alltså intäkterna där fick man som kupong. Men jag visste inte att de var tillbaka. De är tillbaka. Så här sa David Bowie till BBC i slutet av 90-talet om internet och vad det skulle innebära. I don't think we've even seen the tip of the iceberg. I think the potential of what the internet is going to do to society, both good and bad,
is unimaginable. I think we're actually on the cusp of something exhilarating and terrifying. It's just a tool, though, isn't it? No, it's not. No, it's an alien life form. Så killen hade en omvärldsanalys av att den här nya grejen internet skulle förändra väldigt mycket, inte minst hans egen industri. Och det här sägs ha varit bakgrunden till den finansiella innovation som då har blivit Bowie-obligationer. Han förvandlade 1997 sin låtkatalog, mycket riktigt, till värdepapper. Så att han sålde de framtida royaltyintäkterna från 25 album, paketerade som en enda Bowie-obligation och fick ett nätt engångsbelopp på $55 miljoner. Och den som köpte obligationen fick då löfte om en stabil ström av framtida royaltybetalningar. Och då sägs det att det här var ett sätt att så att säga casha ut innan internet, inte minst i den vågen, faktiskt sänkte värdet på royaltyintäkter. För då kom ju de här streamingtjänsterna. Så att Bowie sägs ha i någon mån förutspått detta och tänkte att nu är det bättre att casha ut med en engångssumma. Men fick inte bondinnehavarna ganska bra betalt också? De fick det till slut. Och men nu det var ju räntor sjönk ju, så att de tjänade kanske på den resan också. Jag tror att det gick helt okej. Och det kan ju vara lite av en finansiell myt att Bowie var så smart och förstod vad strömningstjänsten i alla fall initialt skulle göra med värdet på hans royaltyintäkter. De har ju gått upp igen. Hur som helst, de här Bowie-obligationerna de var länge ett ganska ovanligt finansiellt djur. Men i år är de tillbaka. Stora investerare som Blackstone, Carlyle och till och med Michigans delstatliga pensionsfond, eller hur man nu översätter det, har börjat låna mot säkerheten av intäkter från royalty på artister som Justin Bieber, Lady Gaga och The Beatles. Så de här låtarna har på olika sätt omvandlats till värdepapper. Bowie-obligationer blev ganska stort, i alla fall inom musikindustrin. Och nu har man rest $4,4 miljarder i år på det här sättet. Mortgage-based securities anklagades ju för att ha orsakat finanskrisen 2008. Bieber-based securities orsaken till nästa stora finanskris, Claes Molén? Contained sa man ju om lånen då före finanskrisen. Bieber-based securities are contained. Men det här känns ändå som att det borde kunna vara ett begränsat problem. Du känner att det kan vara ett begränsat problem? Om det överhuvudtaget blir ett problem. Nej, man köper det här på egen risk, kanske vi ska säga till lyssnarna. Precis. Köp Bieber-based securities på egen risk. Det är väldigt roligt att säga. Testa. Bieber-based securities. Ja. Men det är en trend i alla fall. För 5 år sedan fanns denna marknad knappt. Men idag så är det ju den här jakten, eller hur? Det är mycket pengar. Man vill hitta någonting att stoppa dem i. Ja. Och då blir det Bieber-based securities. Till ära av Bieber-based securities och Bowie-obligationernas återkomst. Veckans lista. 3 andra konstiga obligationer. Låt höra. Plats nummer 3. Film-trailer-obligationer. Stora filmstudior i Hollywood som DreamWorks och Miramax sålde under en period framtida eventuella intäkter från sina filmer som obligationer. Du kunde alltså köpa in dig i sannolikheten för att en viss film skulle gå bra på bio, och studion fick därmed engångssummor för vilka de kunde producera film. Men det är som sagt svårt att veta hur bra en film kommer bli bara på att se själva trailern, och det är ännu svårare att handla på den typen av sannolikheter. Så att det var inte så lyckat. Okej, men det har jag inte hört talas om. Men det har i alla fall emitterats sådana. Det har gjorts. Det har gjorts. Filmtrailer, obligationer. Plats nummer 3 alltså på listan 3 andra konstiga obligationer. Plats nummer 2, fotbollsobligationer. Kände du till dem? Ja, men kanske hört talas om. Ja, för ibland kan du ju som fotbollslag behöva stora summor för att köpa dyra spelare, som vi har märkt inte minst de senaste veckorna. Och på 90-talet så använde sig italienska lag som Lazio, Roma och Fiorentina av obligationer. Och då paketerade man framtida intäkter från
tv-rättigheter som man då redan hade sålt till obligationer och sålde dessa obligationer för att kunna köpa de spelare som skulle spela i matcherna från vilka de alltså nu redan sålda intäkterna skulle komma. Så kan man också leka finans. Ja. Jag tror det gick helt okej faktiskt. Fotboll och finans känns svårt. Ja, det är en verklighet. Det verkar aldrig gå ihop. Det verkar ju aldrig... Förutom för några få lag. Några få lag, precis. Nej, jag vet inte. Det finns säkert ett skäl till att det här inte är så vanligt längre, men jag har inte koll på det skälet. Igen, egen risk, precis som med BB-based securities. Plats nummer 1, veckans lista 3 andra konstiga obligationer. Prozac-obligationer. Precis som hitlåtar så finns det ju hitmediciner här i världen. Har du till exempel utvecklat en medicin som antidepressiva Prozac så kan du precis om du har skrivit en låt som, försöker jag komma på Justin Biebers största hit Baby, förvänta dig en stadig ström av intäkter från den. Och om du kan visa att något kommer att generera stadiga intäkter långt in i framtiden, då kan du ju teoretiskt sälja dessa redan nu för pengar med hjälp av någon som kan paketera om allt det här till ett värdepapper. Och så Prozac-obligationer existerar och för dessa så har läkemedelsbolag till exempel då försökt finansiera ny forskning då genom att sälja en framtida intäktsström från ett hitpiller. Så från propp till piller, allt kan värdepapperiseras på obligationsmarknaden. Det är väl inte dumt. Det är inte dumt. Ja, det var ingen rekommendation. Det var ingen rekommendation. Vad är den bästa Bowie-låten då? Det är ändå han som har hittat på det här. Det måste ja, precis. Ja, men ska vi säga Life on Mars då kanske? Ja, du är ju så basic, Claes, man kunde nästan tro att du jag jobbade kan på inte en hela bank. katalogen. Du kan inte hela katalogen, du har inte heller köpt hela katalogen, men det har andra gjort. Så från Norge som sitter och räknar pengar till problem i Storbritannien och Frankrike och problem i amerikansk ekonomi som dock inte har visat sig på det sätt som man kan förvänta sig på obligationsmarknaden. Men nu har ju inte alla potentiella problem med BB-based securities slagit igenom i amerikansk ekonomi, måste man ändå säga. Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin och vi är tillbaka igen nästa onsdag. Det här är en podd från EFN, Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.